Det är så viktigt att vi gör det vi kan för att uppmärksamma bröstcancer. Jag menar, jag är 54 år, alla har vi väninnor och släktingar som på något sätt är drabbade, och även mindre barn. Och kan vi på något sätt stödja forskningen och tillföra lite extra pengar och medel, så gynnar det oss alla. Att så många dök upp idag, det känns ju verkligen fantastiskt. Att många kommer hit och har ett gott syfte, inte bara sin egen träning, utan att lyfta ännu något positivt. Att ge pengar till bröstcancerforskning.